Okej, här tänkte vi förklara lite grann kring stickfasthet. Ni vet när du läser ett mönster och så står det så här, gör en 10-10 ruta och då ska det vara så här. Och då tänker man, vad då? Hur då? Kan man sticka olika hårt? Kan det bli olika långt? Och då har Maria en grej att berätta. Väldigt söt. Ett stickmått där du både kan mäta stickor och virknålar. Och här har du 10 gånger 3 cm. Och när man gör den här provlappen som det så fint heter, då brukar man göra den lite större än 10 gånger 10 cm så att man kan lägga det här fina måttet här på. Och så räknar man hur många maskor är det här emellan. Fast kanske inte när man har det på sig det man gör utan på ett bord. Mm, att det ligger platt. Ja, precis. Vadå, så då kan jag bara som håller så här, typ så här då. Säger vi så räknar hur många som är. Hur många maskor jag har gjort och då vet jag vad då. Då vet du hur många maskor du har på 10 cm. Och om det står som på den här till exempel, vi kan ta den som är lite lättare att se på. På den här står det att 10 gånger 10 cm är 17 maskor och 22 varv. Och får du kanske 20 maskor, då måste du kanske gå upp en storlek på nålarna. Mm. Så att det stämmer, för annars blir inte måtten på det du ska sticka. Men har jag lärt sig genom åren, jag är en hård stickare, att jag kommer aldrig börja sticka löst. Det kommer inte hända, kanske om jag koncentrerar mig ett varv. Sen är det tillbaka igen. Så att det är bättre då att gå upp en storleksnål eller att använda ett tjockare garn. Ja, precis. Oftast brukar det räcka att man kanske stickar man jättehårt och får många fler maskor på sin 10x10 lapp. Så kanske man behöver gå upp från kanske en femma till en sexa. Ja, men de som stickar löst då, hur gör de? De går ner en storlek istället. Så om det ska vara 22 masker på det här då, och så får jag 26. Då går du upp en storlek på nålarna. Får du däremot 18, då går du ner en storlek på nålarna. Okay. Så att du får fler maskor. Ja, men jag har mätt där och så säger jag så här, nej men det här funkar inte, så det här blir ju inte rätt. Och så tänker jag så här, nej men nu har det låst sig, nu vet inte jag. Vad då gör kommer då? Man hit. Och frågar oss. Ja, om man bor någon annanstans, vad gör man då? Då ringer, mejlar eller skriver på Facebook eller Instagram. Så att vi hjälper till med det. Absolut. Men man bör då ha listat ut, man har mätt på sina 10 cm. Men här är det bara 3 cm. Det är för att elefanten inte ska bli så tjock. Så får man helt enkelt flytta ner den då, så här. Räkna 3, 6, 9 ut i advanced. Eller så lägger man så och så vet man att jag är där. Och så gör man så. Va? Very, very. I'm so smart. You're so smart. SMRT. Med det så hoppas vi att vi har hjälpt dig lite grann i det här tankesättet. Och den här söta elefanten finns även i lila. Nu är år 2020. Tack.